gänget. Klockan är 6:40 och vi är på väg till plåtning, baby. Alltså, jag kom hem igår från New York. Så att jag är väldigt trött idag, måste jag säga. Klockan är liksom mitt i natten i New York. Så att jag är liksom lite jetlagd. Men det här ska vi nog klara av, hörni. Vi ska ha en rolig fotodag tillsammans med Lojsan. Jag och Lojsan ska plåta. Vi ska fronta en kollektion för Bubble Room. Så roligt. Och förlåt, men varför man bara, har jag blivit modell typ? Jag skojar. Nej, men så kul med liksom plåtning förra veckan i New York och nu plåtning i Stockholm med Lojsan. Och man bara, så roligt att man får göra det här med sina bästa vänner. Otroligt faktiskt. Det här blir en bra vecka, hörni. Vi ses. Nej, vi ses. Man bara, ni får absolut hänga med. Look who's here! Guess who's back? Guess who's back? We're back, bitches! Nej. Have you missed us? Nej, det är någon mix av det där. Ja, nu börjar jag. Nej, nu är trötta. Sitter i alla fall i sminkstolen som ni ser. Ätit lite frulle. Nej, jag vill plåtningen. Oj! Vi har redan fotat, man bara, vad bra att jag håller koll på kameran. Men vi har redan fotat en look som var så jäkla söt inne på hotellrummet. Och nu ska vi fota look nummer 2. Så vi fotar ju som sagt på Rut, hotellrut. Och nu ska vi vidare till Balzac för att fota där. Och den här looken, alltså... Alltså man känns som en diva när folk håller på och touchar upp på en. Det är liksom... När ni skulle sätta på mig mina skor, då kände jag verkligen... Ja, nu. njut. Exakt. Hur känns det, Lois? Alltså vi känner Drinking spicy margaritas. verkligen. Vad sa du, vi känner det så? Ja, känner du inte? Alltså det är verkligen a village som är här för oss. Lunch break. Oj, oj, oj. Och det här, alltså nu, det är så trevligt att ha morgonrock på sig när man har på sig massa partykläder. Alltså drömmen att man har fått leverans. En orgasmleverans. Kolla vad trevlig. Alltså så fin. Förlåt, men det här, den ser så lyxig ut. Det är helt sjukt. Nu ska vi fota i en sån här bil. Alltså, det här är så coolt. Oj, vad man är smidig som ett kylskåp. Alla, vad är det som sker? Gud vad härligt, hörni. It's a wrap, people. Klockan är 18:28. Ni som vet att man har hållit igång i typ 12 timmar. Men det sjuka är att den här dagen har gått så jäkla fort. Jag är inte alls så trött som man tänker att man borde vara efter 12 timmars jobb liksom. Det har varit så roligt. Alltså förlåt, men Bubble Room-tjejerna är verkligen världens gulligaste, bästa tjejer. Så att det har varit en skitrolig dag. Och man bara, jag älskar ju att stå framför kameran. Det är bara på slutet när man känner att liksom, du vet, man har haft sminket i så många timmar. Och man börjar liksom bli så här, nu vill jag inte vara framför en kamera mer. Men det sjuka var att det liksom, känslan är så att man bara, nej, nu känner jag mig inte fin. Men det såg skitbra ut, så att det var toppen. Så att jag hoppas att allt blev väldigt bra. Det känns som att bilderna blev otroliga. Det var skitcoola så här, både kamerabilder som blev skitbra och även kamerabilder med så här nylonstrumpa för som blir så här skitcool vintage style. Så att jag är så taggad på att de bilderna ska komma ut. Och nu har jag och Jonas precis beställt mat så att vi ska lyxa lite med Foodora. För det är man värd efter en sån här lång jobbdag. Men hörni,
världens roligaste dag. Det är helt sjukt att det här är ens jobb. Good morning guys, ska jag ställa er här. Hur mår vi? Ny dag. Jag ska överraska Thomasin idag. Eller jag, Johanna och Sofia, egentligen Issa. Ni vet, mitt gamla kollegegäng. Ni känner väl dem by now. Vi ska ha en liten typ baby shower. Fast för hon vill inte ha någon baby shower. Och baby sprinkle blir det ju för att det är barn nummer 2. För Thomasin, men hon har ju redan fött för typ 1,5 månad sedan. Men vi tänkte att det är roligare i och med att hon inte riktigt ville ha någon baby shower. Så tänker vi att det är roligare att överraska henne nu. Efter att barnet har kommit. Vi har redan träffat bebisen. Men vi tänkte bjuda ut henne på lunch. Och så att hon får lite så här, ja men egen tid. Dricka ett glas vin med oss. Och bara mysa. Typ mysigare det än att alltså man bara, jag älskar ju. Jag kommer ju absolut vilja ha baby shower och sånt. Men jävligt trevligt att bli överraskad efter. När man inte är liksom tung och höggravid och inte kan ta ett glas och sånt där. Så det ska bli skitmysigt. Så det ska vi göra idag. Och sen lite senare idag så ska jag ta över Lojsans barn. För hon är ju i Paris. Så att jag och Jonas ska leka mamma och pappa och flytta in hos dem. Och vara barnvakt. Det ska bli så mysigt. Men vi gör mig också liksom mentalt redo för att bli liksom tvåbarnsförälder till 2 kaosiga små söta monster. Jag har ju en annan grej också, alltså herregud. New York var ju helt otroligt som ni säkert förstår. Men fy fan, alltså jag vet inte ens om alltså jag vill inte ens prata om det. Vi fick ju vägglöss. Alltså bedbugs. Tror jag. Alltså vi är ju typ 90% säkra på att vi fick det. Som tur var har vi inte, peppa tagit hem det. Det är lördag nu. Och vi kom ju hem i måndags. Och vi har inte fått några nya bett nu. Så att jag tror att vi lyckades liksom sanera allting. Men alltså förstår ni hur vidrigt? Jag ska se om jag har några bett kvar. Jag hade ett mitt på bröstet. Sen hade jag lite på armarna. Jag hade typ någon... Ja, här ser man. Vänta. Ja, ni bara, vi vill inte se den här äckliga... Alltså, vägglös bett. Alltså, nu skulle jag säga att Jonas stackaren, han hade ännu fler än vad jag hade. Han fick verkligen, alltså, det såg ut som vattkoppor typ. Han hade verkligen så här stora röda märken. Så att det började med att han fick redan när vi bodde på... det andra hotellet. Alltså vi vet ju inte i och för sig om det kom från... Vi bodde ju en natt på The Plaza i New York. Måste jag säga så på det sättet. The Plaza i New York. Och sen... Hur många gånger ska jag säga att vi var i New York? Jag tror att ni har fattat. Och sen bodde vi 2 nätter på ett ställe som heter The Frederick. Och det var jättebra. Det var jättebra service. Väldigt liksom... Alltså enklare. Sen var ju det fortfarande pricey för att det är New York. Men... Det var mycket billigare hotell än The Plaza. För vi tänkte att så här, vi lyxar en natt och så tar vi lite billigare de andra 2 nätterna. Så att det var ju väldigt, väldigt, väldigt litet rum till exempel. Man fick ju knappt plats att ens öppna våra resväskor. Men vi ville verkligen bo nära Soho för att vi ville bo downtown. Så att det låg i Tribeca så att vi hade liksom gångavstånd överallt. Och som sagt, jättebra service. Jag har egentligen ingenting att klaga på så. Det var bara att Jonas då dag 2, eller om det var, jag kommer inte ihåg exakt vilken dag det var, men vaknade och bara, fan jag har typ fått något bett. Och jag tänker ju att så här, men han har ju bara, alltså det är ju väl någon myggor eller någonting. Alltså på riktigt, det kan ju inte vara bedbugs liksom. Det känns ändå som att så här, det var ändå bra standard på det hotellet. När vi sitter på flyget hem så känner jag att jag också har fått något bett och det kliar. Och Jonas sitter på flyget och bara, det kliar som fan. Och när vi har landat jag bara, fuck jag har också, alltså det kliar också på mig. Och vi bara, nej. Alltså börjar så här fråga ChatGPT om vägglöss och vad man ska göra. Och vi tänker att så här, om det är vägglöss, alltså även om det skulle vara myggbett, vilket jag inte tror för att vi hade verkligen fått, alltså Jonas hade typ minst 10 stycken. Och jag hade ändå att det började bli typ så här 5 stycken, 6 typ. Så vi frågar liksom ChatGPT vad vi ska göra. Och de säger ju bara att man måste antingen liksom tvätta allt, dammsuga allt, lägga allt i plastpåsar, frysa in. Alltså värsta processen. Vi bara, fy fan vilken jävla mardröm. Men vi
går ju ner till tvättstugan då, öppnar resväskorna där på liksom, bara kör in allting i tvättmaskinen och i torkskåpet. Vi såg att man kunde köra, för många grejer kan man inte torktumla, men man kan ju typ torkskåpa allt. Och så frågade vi chat om liksom vägglössen dör i torkskåp, och då skrev de det så länge allt är torrt och det kommer upp i 60 grader, vilket det gör i torkskåp, eller vi valde ju då typ 90 grader, och körde bara allt, alltså resväskorna, allting i torkskåpet. Så att ingenting kom in i lägenheten. Vi själva bara klädde av oss direkt på liksom, direkt gick in bara försiktigt här i badrummet, klädde av oss, för tydligen kan de inte hoppa, de måste krypa, så vi liksom la allting här i en plastpåse direkt och in i duschen, duschade av oss och sen tvättade de kläderna. Och peppar har vi inte fått några fler bett. Men förlåt, men vem, det är verkligen det man liksom driver om, att så här, det är så mycket vägg. Alltså kommer ni ihåg när det var för typ 2 år sedan, när det var massa vägglöss i Paris? Det var ju då vi var där, jag och Jonas var där på min 30-årsdag. Och då var det ju också att folk var så här, man kan inte åka tunnelbana, man får vägglöss. Alltså det är helt sjukt, även lyxiga hotellen har vägglöss just nu. Det är värsta liksom epidemin av vägglöss. Och vi åkte ju tunnelbana och allting. Alltså man bara, herregud, så tänk hur många människor som bor där som åker tunnelbana. Som, det är inte så att alltså, hela befolkningen har vägglöss liksom. Man får väl bara vara lite försiktig. Kanske inte, man kan ju stå upp liksom. Men fy fan alltså, så vi har haft bedbugs. Nu vet den här trenden också nu på TikTok, där man filmar typ sin säng och så skriver man typ så här: oh no, I have bedbugs typ. Och så filmar man, och sen så filmar man typ sina barn som ligger i sängen och busar. Man bara, det var vi, fast vi verkligen vi har verkligen haft bedbugs. Det är så äckligt att tänka på att det är liksom kryp som har krypit på en på natten och ätit av en. Ja, jag är väldigt glad att situationen är förmodligen löst. Men usch, det var inte kul. Och du vet, det sista man vill göra när man landar från en lång resa, man har liksom flygit över natten, sovit typ 3 timmar och ska försöka hålla sig vaken hela dagen, landar liksom 7:30. Det första man behöver göra är liksom att bara sanera allting. Jo, man skulle jobba, jag skulle också jobba, fy fan. Men vi har kommit över det. Och jag försökte säga det, jag bara, tänk när man har barn sen. Då kommer ju liksom det här vara standard, att man sover i 3 timmar, måste stå och tvätta för att någon är magsjuk och det är kaos. Herregud, föräldrar, big ups to you alltså. Och det ska jag ju få smaka på här nu då. Moa är ju barnvakt just nu och jag ska ta över om några timmar. Och jag får lite statusuppdateringar från henne. Jag bara, hur går det? Hon bara, det är kaos just nu. Så att vi får se hur det går för oss. Men jag tror att det kommer gå bra. Men det kommer ju vara kaos. Men det är ju så det är. Vi ska i alla fall ha det väldigt mysigt. Så då har vi fixat oss. Jag är såklart lite sen. Här har vi en liten goodiebag som hon får med lite mandlar, oliver, ost, chips, chark, eller vad heter det? Skinka och lite sånt gott. Och sen så ska vi ge, vad ger man liksom en nybliven mamma? Vi var så här, ska vi ge typ massage eller ska vi ge städ? Och det kanske låter skittråkigt, men vi bara, fan, det känns som att det är ju typ det man hade uppskattat mest. Att få städhjälp, astrevligt ju. Så kanske inte så rolig present, men jag tror att den kommer vara väldigt uppskattad. Så att vi ska ge liksom 2 städtillfällen. Och sen, gud vad han fått jag blev. Och sen ska vi ge lunchen och sen så ger vi även, vi velade mellan en body eller ett födelsedagståg, och det blev ett födelsedagståg. Så det blir cute. Surprise! Baby sprinkle! Snabba puckar. Jag kom precis hem från lunchen. Det var så mysigt. Vi åt på ett ställe som heter Scarpetta. Ni vet Emilio Ingrossos ställe som ligger på Drottninggatan här i Stockholm. Det var skitgott. Alltså, det är lite så här oklar location när det ligger på Drottninggatan. Man tänker att det är typ lite så här turisthak typ. Men det var skitgott. Alltså så fin inredning, så mysig vibe, jättebra service och framförallt så god mat. Så att alltså bara positivt att säga. Och nu jäklar ska jag. Oj. Hej barn! Får man en high five eller? Yeah!
five för Josse, high five för Todd och high five för Tintin. Yeah baby! 1000 sorter godis. Mamma säger att ni får 10 godisar var. Ja. Hur mycket ska ni få när Josse och Jonas bestämmer? 10 plus 10. 6 plus 6. 12 var. 12. Oj, oj, oj. Hur känns det baby? To be dad? Det är lugnt än så länge. Hörrni. Han är så gullig. Middag är beställd och nu blir det lite poolparty, eller jag på att säga. Vi håller på och badar barnen så att de är helt fräscha, så ska vi ha, vad heter det, pyjamasparty. Alltså drömmen, nybadade barn, koja, picknick framför tvn. Det gäller att lyxa när man får vara barnvakt. Alltid när jag är hos Lojsan så passar man på att så här, för det är så smart för att hon har ju alltid när vi är här på myskväll så sminkar man liksom av sig och smörjer in sig och fixar sig och sånt, så man inte behöver göra det när man kommer hem. Så det är så mysigt varje gång vi har liksom tjejkväll, så är det typ att alla vi tjejer samlas här i badrummet sen i slutet av kvällen och liksom sminkar av sig och sånt. Och då har ju hon liksom ett badrumsskåp här nere med alltså produkter, för egentligen har ju hon badrummet där uppe. Så nu passade jag på, så jag slapp liksom ta med mig värsta stora necessär, så jag tog bara med mig en pytteliten necessär med liksom tandborste, typ alltså lite smink och ett par sock curls, eller vad heter det, såna fluffy curls, så att jag skulle kunna sova med heatless curls. Så att väldigt skönt, slippa att ta med sig en massa produkter. Och nu mår man ju riktigt bra. Fy fan vad trevligt. Redo för pyjamasparty. Nu ska vi se om kidsen är redo. Pyjamasparty! Kojan är klar, den blev inte... Tjenare mannen! Oj vad mysigt det ser ut. Pizza party, lite margarita till Todd, lite calzone till Tintin. De får lyxa bara för att det är vi som är barnvakt idag. Då får man mäta framför tvn. Man bara, Lojsan titta inte på det här. Till Jonas så har vi en calzone. Och till Josse har vi, jag vet inte om ni vet det, men jag alltså gillar ju typ inte pizza. Jag kan absolut äta, men det är ingen favorit. Så att ända sedan jag var liten, när familjen har beställt pizza på pizzerior, då har jag beställt upp så här köttbullar med potatismos eller grillad kyckling på sidan, alltså från mataffären. Nu kunde man ju beställa pizza eller hamburgare. Så blir det hamburgare till mig. Men som sagt, jag kan äta pizza framförallt när det är liksom mer sån napolitansk, alltså lite mer fancy pizza. Och framförallt Bianchi pizza. Ja, det är någonting med tomatsåsen som jag inte gillar. Vi kör ju då absolut inte den stilen att vi ska äta när barnen gått och lagt sig, för det kommer bli så sen middag då. Det är nice att äta nu med barnen och så kör man lite snacks och gottis sen när de har gått och lagt sig. Gulligt också att Lojsan sa att de hade fyllt kylen till oss. Och då är det klart att de har köpt Fanta Limon Zero till mig. Så jävla gulligt. De dricker ju alltid bara Cola Zero. Och det är så mycket roligare med Fanta. Och de hade ingen chili mayo i kylen, men de hade som tur var Max Green and Garlic. Toppen. Hallå, hur lyxigt att få äta framför tvn. Av 2 barn är nattade. Det gick jättebra. Lite tjafs om vilken säng vi skulle vara i, men det gick bra. Det blev inne hos Todd med båda 2. Och sen när Todd somnar alltid så tidigt. Eller så snabbt. Så när han hade somnat efter ett tag. Alltså vi fick ju läsa först hans godnattsaga. Eller från hans bok. Och sen en från Tintins bok. Och sen kollade vi på lite typ godnattsaga på YouTube. Alltså så här. Så djuren ska gå och lägga sig typ. Jag tror det är så här 5 minuter. Och då inom det så hade Todd somnat. Och då gick jag över med Tintin till henne. Och då ville hon ju ligga och snacka. Och jag bara shit, nu är hon pigg liksom. Men då började vi läsa lite igen. Låg och myllade henne på ryggen. Det är så kul att de är så. Både, alltså jag gjorde det med Todd också inne i hans rum. Till slut så bara, ingen mer, sluta. Jag bara, oj, shit. Och samma med henne, hon bara, nej jag vill inte ha. Man bara, jag tror att det, du vet det som jag har berättat om, när man killar på samma ställe för många gånger, att det så här blir obehagligt. De är så liten yta att killa på, så att jag antar att så här, efter ett tag så blir det oskönt för dem liksom. Men nu är båda down.
Nu blir det lite snacks, vårt godis och nya säsongen av Monster. Alltså, känns som att den båda gått hittills. Morgon! Klockan är alltså ändå 7:52 nu. Jag och Tintin ska göra lite nyckelringar. Och barnen sov hela natten fram till, jag trodde det var mitt i natten när Tintin kom in. Men klockan var visst typ så här strax innan 6. Men då låg vi liksom och myste ett tag och sen kom Todd in efter typ en halvtimme. Och så märkte jag att de liksom låg och vred sig. Jag bara, varför somnar de inte om? Och så kollade jag på klockan så bara, ja, klockan är 6:50 nu. Så det var ändå väldigt skönt att få liksom en slow morgon. Och sen har de lekt alltså vildar i sängen medans vi har lekt och dragit oss. Och nu är vi uppe, Todd leker med Pokémon-kort. Och jag och Tintin ska göra egna nyckelringar. Gud vad roligt, det här var det du fick av mig. Wow, det här blir toppen. Jag frågade om barnen inte vill ha någonting att äta. De bara, inte så här tidigt. Man bara, okej. Ingen frukost än alltså? Nej. Jag tänkte göra mig en kopp te bara. Känner mig som Lojsan. Alltså hon dricker ju givetvis kaffe istället för te. Två lyxchokladmackor kommer lastade. Typ en timme senare och alltså 17 vändor med olika mackor, olika... Nej, inte sån yoghurt, tillbaka, ny skål. Nu ska jag göra frukost till mig själv i alla fall. Herregud, respect for my king Lojsan alltså. Är tvåbarnspappan lite trött redan? Vad är det för frilla? Ja, nu är det kröma. De har precis haft storbråk. Distract. Är ni redo för att jag ska komma och leta eller? Pip! Kröma avklarat. Nu kollar barnen på lite serie och jag ska börja fixa mig lite. Hemma igen, besvirat om från, alltså jag lånade ju Lojsans kläder då, verkligen lever en dag som Lojsan. Och vi var inne i stan och käkade brunch på Blick och så dröm att de har lekrum där. Så vi mötte upp min syra och hennes man och mina två systerdöttrar som ni vet, Juni och Tintin, eller gud det är så svårt med namnen nu med alla barn, Juni och Alba. Och Juni och Tintin hittade ju verkligen varandra. Alltså det var det gulligaste, jag får typ klippa in några bilder. För att det var så gulligt, alltså det enda som var tråkigt var ju då att Todd blev ju typ lite utanför så att tjejerna gick liksom och pärlade. Och i början så lekte de allihopa och då var det så här, alltså det var så gulligt för typ Alba sa Todds namn och Todd bara, du kan mitt namn, alltså de höll på att busa. Och så gick Todd fram och så här började kittla på Alba och de var så gulliga. Men Juni och Tintin hittade ju verkligen varandra, så de var ju verkligen så här, de två. Och Alba hängde med på ett hörn. Och sen så fick Todd komma ut till oss sen och hänga med oss vid matbordet istället för att han tyckte väl inte det var så kul att pärla liksom. Men jättemysigt. Alltså drömkoncept med barnpassning. Jag förstår ju verkligen nu varför Lojsan och Buster är där hela tiden. För att det är nice när man har barn. Nu ska vi bara leka lite hemma. Och sen är tanken att antingen så ska Johanna och Alex, alltså min syrra och hans man, komma förbi igen. Men svänga förbi här för de är på en husvisning i närheten. Så antingen kommer de förbi här eller så åker de hem. Och vi tänkte kanske åka till Leos lekland lite senare. Samla krafter för det. Vi pratade med Lojsan och Buster i telefon nu i bilen också. Och vi bara, vi tänker kanske åka till Leos lekland sen. De bara, okej, hektiskt schema. Jag bara, vad fan var liksom... Ska vi bara leka hemma hela dagen? Vi vill ju ändå också vara roliga barnvakter. Så att nej, det här ska vi nog lösa. Men nu passar vi på när barnen leker lite nere i lekrummet. Så att jag har svirat dem till träningskläder. Och så sa vi att vi ska gå till parken. Men nu verkar inte...
Ska vi inte gå till parken? Nu har vi varit och köpt lite glass och även Juni och Alba och gänget har mött upp oss andra. Det är så gulligt att Todd fortfarande vill hålla hand med mig. Han får aldrig, Todd, du får aldrig sluta hålla mig i handen. Har det varit mysigt att leka med Juni? Oj, oj, oj. Okej, hej då älskling. Vill du inte åka eller? Nej. Gullisar. Åh, någon vill inte gå. Alba, ska Alba också krama? Alltså gud vad gullig. Mycket som händer idag. Nu har Johanna, Alex och barnen, de var ju här inne och vi höll på att leka också. Och Juni tyckte det var så roligt, hon började gråta jättemycket nu när de skulle åka. Men så gulligt att de verkligen hittat varandra. Alltså min dröm, liksom min bästisbarn och min syrras barn. Hej, jag heter Tintin. Hej, jag heter Todd. Jag tror att vloggen är väldigt lång nu. Vi ska in på Leos lekland. Så att nu jäklar kör vi. Sista timmen, vi tänker att barnen kommer somna väldigt gott ikväll. Efter den här dagen, fullsmockade dagen. Så jag tänker att kanske bara lägger in lite klipp från kvällen. Och så ses vi nästa vecka. Puss!